Lampa. Nu har jag kört till jobbet första gången. Strömförbrukningen märks ingen skillnad. Jag justerar upp lampan lite, för när man sitter framåt så åker den ner lite. Så jag tror ljusbilden här blir ju bättre. Det jag märkt är det blir lite värme här. Vad kan det vara? Ja, lagom. 25 grader, 30 kanske. Nej, 25. 20, 25. Så det är ju klart varmare. Vad den här är gjord av? Det är alltså en MC-lampa. Det är från Biltema och det satt två stycken bredvid varandra. Det här är en H7, alltså så normalt så sitter en H4, alltså med hel- och halvljus. Men det här är bara designat för halvljus då. Så Biltema, och sen har jag köpt en LED-lampa då, H7. Och den drar 40 watt, säger de. 30 har jag, den drar ungefär 1 ampere på 32 volt. Så det är väl lite över 30-32 watt. Så än så länge är det bra. Det är inget superljus på... Det är det inte. Men det är... Det gör en ljusbild där det behöver vara. Så att det här var ju intressant. Man behöver inte ha en svagare. Gud, vi ser här alla partiklar svävar.